här vi växte upp och la grunden till vårt fotbollsspelande kan man säga här på den här gräsmattan. Ja. Lite ojämn men det funkar ändå. Det var en trälåda i varsin ände, sen en sån här liten teknikboll och sen körde vi. Det var oftast jag mot de två. Jag grät alltid. I slutet. Varför då? De spelade fult. Här nere var det mycket. Det var högt. En stod i mål. Högt i ribban var det. Ja, man nådde inte upp direkt. Nej. Kan man inte säga. Där! Ja! Där rök den. Det var ju en jädra prestige när man var mindre. Då var det inte... Då vill man inte förlora mot de två direkt. Ja, man var tvungen att ta tag, eller ta till oschyssta medel ibland. Ja, det var emellanåt en tuff men fostrande uppväxt för bröderna i familjen Elin. Men det var faktiskt yngsta brorsan, nu 19-årige Rasmus, som var först i allsvenska Kalmar FF. För ett år sedan flyttades han ut på kanten när mellanbroder Viktor kom till laget och tog plats centralt på mittfältet. Och när så storebror David anslöt i år blev brödraskaran komplett. Vi får ju lite mer uppmärksamhet än vad vi kanske skulle fått om vi har spelat varit uppdelade i olika lag. Så jag tycker det är positivt. Nej, det är bra. Man vet ju ungefär hur de tänker när de spelar och vad de skulle gjort. Vi hittar varandra bra när vi spelar ihop. Man kan stötta varandra och hjälpa varandra på alla sätt. Sen blir det ju även en liten konkurrenssituation som gör att man blir bättre också. Självklart. Come on baby, just pump it. Nej, så här ser det ut. Ja. Det har varit många bra spelare här nere och spelat. Så då, jag kommer ihåg. Albertini hade alltid gjort allt snygga mål. Ja. Där är jag! Albertini nickar in 1-0. Förlängning. Champions League-semin. Hadji har varit här många gånger i alla fall. Sen har... Och Papin har varit här också. Rätt så många mål han gjort här nere. Fast han var vänsterfotad här. Här kommer. Och sen Albertini. Åh! Oh! En tv-räddning. Ja, det är mycket fint på glasbruket. Här har vi han. Han är ju stolt som förälder, givetvis. Så att det är det fel. Hallå Maga. Blixt. Ja, precis. Kolla läget i centrum. Vad är drömmen? Spel blir proffs i Spanien, vad vore det bästa? Ja, det vore roligt att testa spel på en nivå högre i alla fall. Komma utomlands i någon liga, det vore ju trevligt. Och gå in på ett fullsatt Anfield och spela för Liverpool. Vilka är de största namnen ifrån Johansås? Ja, det är väl bröderna Elm.